välkomna till en ny liten video. Eller inte så liten, jag vet inte. Men idag ska jag inte på Google-appen. Ja, och idag ska jag googla på mig själv. Alltså, få mitt riktiga namn och superlegastubik. Fast det är mitt namn, fast med super. Så. Först, utan namn, så ska du komma. Så. Ja, exakt, här kommer det. Ta på bilder. Exakt, här är min gamla profilbild. Nya profilbild. Det är min video på extrakanalen. Det är varför här kommer på just det från min Twitter, bild jag. Här också. Och min gamla Roblox. Och det är en gammal Spotify, just. För på min Twitter. Två av mina videor här. Ja. Söka på lite maps. Jag har med en länk till min extra kanal. Till min Twitter. Till Reddit. Spotify. I den musikliga account. Ja, okej, 249. Kan jag få 250 eller någonting sån här liksom. Jag vet inte vad det är. Det är en bra. Men nu ska vi söka på vilka namn. Bara Lukas Thunvik. Kommer det att komma samma sak? Jag vet inte, men... Jo, här är min Twitter, min Reddit. Min gamla profilbild. Det är inte vad allt det här är. Det där är inte jag direkt. Men, ja. För nu är det inte jag. Och här är mina videor på extra kanalen, ja. Passa bilder som inte ens är jag. Det kan vara profilbild igen. Jo, det... Det som aldrig kommer från ditt subsidol. Ja, det gör det faktiskt. För det är på Instagram, alltså, för jag är fast på 87. Eller 88 eller vad jag har. Jag tror jag är 88 just nu. Men... Jag har min Twitter. Och den här så blir det såklart. Här. 9 juli. 9 juli. 25 juni. Och så. Se för det är Twitter. Nej, jag vill inte logga in på Google-appen. Jag har Twitter. Jag behöver inte logga in på appen. På Google-appen liksom. Jag vet inte om jag trycker på nyheter. Okej. Okay. Maps då? Nej, jag vet inte om jag går på Maps. Vill jag inte på min rätt? Nej, jag vill inte ha en app just nu. Jo, det är ett år sedan egentligen. Det är inte, men okej. Okay. Vänta, har jag fått en app vid bilden på Reddit? Jag har inte ändrat den tydligen. Okej, okay. Vad kan jag göra sen? Åh, det är så cute. Ja, det är de jag som skrev det där, men ja, hej. Händer man tycker, vet alla bilder av Lukas Thunvik? Om det. Så jag älskar att du gör en YouTube-video. Japp, ni vill gärna prenumerera på mina kanaler, om ni vill. Hej, hoppa. Jag heter Lukas Thunvik och ni kan följa mig om ni vill. Stockholm och Sweden, jag är i november 2021. Tydligen. Jag vill i alla fall googla på mig själv. På Lukas Thunvik, det funkar. Och Super Lukas Thunvik. Fast tvärtom var det ju Super Lukas Thunvik först. Men ja. Men då har jag nu man söker på Super Lukas Thunvik extra då. Det funkar väl också, eller? Jo, det gör nog. Eller? Jo, det gör en länk. Ännu. Jag har fått min första varning någonsin. Men det var ju av min klarning inte extra, men okej. Massa mina videor på min kanal. Och massa bilder. Ja. You know. Det var här för mig och mig att göra, men okej. Okay. Eller en video kanske, jag vet inte. Massa avokados. Det är den videon. Och just den här videon, ja. Fortfarande inte gjort en annan video på... Playstation 8. 8 juli 2022 gjorde den här videon, ja. Då var det 15 augusti när jag spelade in den här. Videon kommer ju upp det kommer ha premiär 11 september tror jag det är. Jo, det är nog. Jo. När ni ser den här så är det 11 september. Eller när ni ser den här. Kanske, ni kanske ser den 2 år senare. Jag vet inte. Men det ja. Och det funkar i alla fall. Så. Och nu vill se mer av det här. Typ när jag söker på min bror kanal. Alltså Supernotumik. Prenumerera på hans kanal bara vi. Eller.
om ni vill få 4 likes så kommer jag nog göra det i framtiden. Men i alla fall den här videon så prenumerera, likea, kommentera, dela. Så ses vi i nästa video. Hej då!